Nei, for helvete Lukas, det sjån var for satan. Rane, du hoppar mittlum sjånker börjar att genka. Du hade lukka eia vi sjånker kjömer, ja. Du hade lukka eia vi... Ja, det är så klippet det, det är för runt det, är klar det? Så bjar vi välkommen till Inforasna som är Sean Wars på in.fo och här till Orsens spelare till 2016 och Rensa Röjnån är Orsens unge spelare Chamonon Fonnen och det blev en rymlig omstrutter herre med av Probinski till lucka vi här nu som Orsens unge spelare. Stora tack för det. Ta navnet kjøttar vi røpt opp og tog for å vite at det tog den beste av alle som har vært 21 aldri først kom fotboll til. Og Joar, hva sier du til den? Jo, jeg var kjent til Øyla Glauer. Jeg visste at jeg var nekve spillere om en av høyre. Og det var, ja, jeg er kjent til Glauer at jeg ble ved som kom av stedet av patten om det. Fotbollspillere kunne være øyla beskjettene, ta kamera ifra og alt det her, kjent om jeg vet at det er kjent til Røyva dit som det skal være, men touchmål! Det må vel være en av hovedsorsakene til at du stender, eller hva helt du ganske selv? Ja, jag tyckte att jag förnaterade den högstörsen till att stanna här och jag har haft ett nagoa tre och halv år, eller sådana tre... Sådana som tre igen? Ja, och här fick jag själva en nekmal och tyckte inte sig väl och jag hade förnaterat det och gjort det att jag kan stanna här. Omkrad där med en kanonskåd utifrån, är det nekat du vänner? Jag har ett tränare sin tur och ser att det är bara stått där för en utifrån. Hvordan føles det at Kjotan vet man har den bakre frindesommene som fører noen? Jeg halte nemlig at det første målet er som at det skottet med Rebis Treime. Bare ta i rakte bulten, ta følge den for å sitte. Ja, man vet har den. Ja, man føler det på den veien. Så, Mia, tar vi snakk om det, og jeg er, så kommer vi til å ta noe med det her papurveldet og alt det her. Vi har to knappelige enter som en spelare som faktisk ikke er lov at spille. Vi tror at du faktisk ikke oppgjørsløy og annet at denne sammen. Han löt han och tog bror Ulle omtala över att du släpper inte spela så vi är. Hur känns det? Det här var som att Ulle är tjejligt. Jag var faktiskt akkurat ferie i Polen. Och jag kom hem och fick ett brev. Och jag läste det och det var skilt i kjörliga. Så jag började ringa runt till Bälen, nämna till Skala och andra folk. Och så fick jag veta att man akkurat ger att det är galv i Ukraslöven och att inte fick spalt. Och så, ja. Det var det största så. Jag hade då brukt orange när du blev bara ett nummer på en annan mat eller nummerna rätt chans när jag på byrån. En kärlig känsla? Ja, självande. Man är boer alltså löv och följer sig som en föring och knappt så ständer man ner mitten. Ja, mitten alla utlänningar som kommer ur den hemmen och här var man är värjer alltså löv. Ja, man har sin löjn känsla. Men du landade där, skilte land. Du vänder inte vid Ålandslinjen och du har varit inkallad av FSF så ofta. Men du har faktiskt inte löjt vid att spela för förska landslinjen. Vad är status runt och arbetar du? Ja, vi har varit utifrån ena för i Osejan. Och är så att något var viker av FSF-arbetet finna där dag att det är inte möjligt för att jag släpper av den förska landslinjen. Och nu är så stövande han att är röjning att få det ordentliga uppgärdslövet så att det kan söka en pass för er. Och du har en dröm om att de på förrgar i att jag jobbat det? Ja, självande. Man är vant vid ofta nu är just att vi har vänner näkare för vi har inte och sånt. Som är glädje för det och väl ni att kanske utvärd som nu kan inte konkurrera väl så kanske man kan ombå förrgar landsliv. Det blir spännande och Mia får möjlighet att spela för det första landslaget. Du går för att präkva till att du kan ställa nu. Hvis man också har en till landslaget, då är vi ju... Och jag är dömd till att ha spalt bättre än det här. Men simmar rätt, nu får jag fänga det. Att skriva på en nu. Du har helt riktigt framskala. Det är alltid ett lag kvät. Du går för att inte skriva under. Nej, jag har inte gjort det än. Nå, är det tills mig, ja? Det är tills, ja. Jag vet inte, jag sa att du är något bra på det. Kanske att du också kan ha en till på er, men... Ja. Men nej, jag har inte gjort det än och... Kappen går akkurat livet och jag har haft det gott att skala vid folken och allt runt om här. Men jag har också sagt från att Algern är att det inte är Algern nu. Nej, det är ganska heldig att se också när jag kommer kväll. Du har akkurat valt ett Larsens unga spelare. Tack för det.